Hoj på grannar ute och nu är det dags för lite lördagsmys med Motalamannen och när jag spelar in det här så är det lördagen den 29 februari 2020, men videon kommer ni att få se nästkommande lördag nästa vecka och så, ja. Nu spelar in den i förväg nu så, ja. Men i alla fall, klockan är 7:30 på kvällen och jag ska ta och inleda nu med att lyssna på en bra platta, tänker jag. Det blir den här. Det är en samlingsplatta med Buddy Holly. Det verkar som att en remake av en av mina favoritfilmer är på gång. Nosferatu. Jag har lagt till den på min watchlist på IMDb, men jag har inga höga förväntningar på den direkt nu. Greve Orlok ska tydligen spelas av Doug Jones. Har han varit med i Hellboy, på Shape of Water, de har jag inte sett. Ponsa Brinter, mot jag sett den tycker jag då. Ja. Jag har inga förväntningar alls, men ja. Får se om jag ser den. Jag tvivlar på att jag kommer göra den, vi får la se. Ja, och nu har jag i alla fall lyssnat färdigt på Buddy Holly och sådär. Nu ska jag ta och köra det till tv-spel och ja, nu har jag förberett ett av mina absoluta favoritspel här, nämligen WWF Warzone, som är ett wrestlingspel. Och jag brukar köra med vapen och sen brukar jag alltid spela som bulldog. Ska vi se. Ja, sen fick jag fick Mankind som motståndare. Det var länge sedan. Ja. Ja, nu har jag bytt konsoler som ni kanske ser och nu ska jag ta och köra en omgång Dr. Mario. Det är ju kul. Ja, nu har jag laddat upp lite här. Jag har tagit fram lite hemgjord Pepsi här. Så det är ju SodaStream. Ja, det finns ju Pepsi som smaksättning nu till. Ja, så det är ju kul. Det är riktigt gött. Det går bara en vanlig färdig Pepsi, tycker jag till och med. Jag tror att jag har tagit fram lite chips här med OLB, Flash Island Garlic, de är goda. Och nu ska jag ta och se en av mina favoritfilmer, nämligen Sinsen Brinner-filmen alltså. Den har jag sett många gånger, för jag hade den på VHS för länge sedan. Så ska jag få den på DVD sen och nu, som ni ser, så har jag den på Blu-ray nu och det är ju roligt. Ja, nu har jag sett Sinsen Brinner och så har jag tagit en liten kort paus. Men nu ska jag så fortsätta kvällen med en annan av mina favoritfilmer som jag inte har sett på länge. Och den här är Little Voice. Ja, det ska bli kul att se igen och ha det. Som ni såg, jag filmade ju till några fönstret nu så det är. Ja, det var värre förut, men snöar. Nu har det snöat hela kvällen nästan. Men det har lugnat ner sig lite grann i alla fall nu. Så, ja. Får jag se hur det utvecklar sig. Japp, jag har tagit en liten paus och läst lite grann, ja. Det är spännande grejer det här. Ja. Och som avslutning på kvällen så ska jag ta kolla lite på en serie här, tänkte jag, som har några avsnitt kvar och det är den här Jesus och Josefin. Jag är inne på slutspurten på den nu, men några avsnitt kvar som sagt så
Vi får se om jag hinner med att se de sista nu. Jag får väl se slutet i nästa vecka. Men jag ska försöka att bli färdig med det nu i kväll. Ja. Ja, han ser färdig till Jesus och Josefin. Så nu får man väl börja på någon annan serie nu i nästa vecka, men det får jag se vad det blir.